Hej! Jag vet inte riktigt hur jag ska säga det här, men jag måste tacka dig väldigt mycket för att du finns. Om jag inte hade upptäckt din kanal på YouTube så hade mitt liv nog varit väldigt annorlunda och antagligen mer åt det negativa hållet. Tack för att du gjorde så att jag kunde bli en egen individ för en gångs skull. Tack för att du gjorde så att jag kunde bilda min egen uppfattning kring saker och ting samt tänka kritiskt, även om de saker som du säger. Jag är nu en mycket mer självmedveten person med en starkare vilja att följa sina egna drömmar. Men från början var jag ett hjärndött får och detta hade aldrig skett om det inte vore för dig. Visst, jag må vara en så kallad spermahink åt andra i vissa aspekter, men nu är jag åtminstone medveten om det. Och det är allt jag begär. Tack vare dig så har jag även börjat våga diskutera seriösa samhällsämnen i skolan som jag inte gjorde innan av rädsla för att bli kallad rasist och liknande. Och från början så vågade många inte riktigt uttrycka sina äkta åsikter och man sa bara vad som ansågs vara korrekt. Men när jag sedan började trappa upp saker så blev folk ganska förvånade. Men med tiden så började alla känna sig mer och mer bekväma med att uttrycka sig. Speciellt när jag väl hade börjat göra det. Med andra ord så kan man säga att jag lyckats förändra stämningen i hela min klass. Från att vara fylld med rädsla och politisk korrekthet till öppenhet och ärlighet. Jag och mina kompisar känner oss nu mer bekväma med att öppet våga diskutera obekväma ämnen. Vi brukar även sitta och diskutera dina videos. Till exempel om dina argument är vattentäta eller ifall det går att bemöta och omformulera så att de blir mer korrekta. Jag har också börjat älska att utforska och analysera mitt eget sinne, oavsett vilka tankar som ligger bakom, vare sig de är normala eller sjuka. Och det känns generellt sett som att jag nu har mer kontroll över mitt eget sinne, mer än vad jag någonsin har gjort i hela mitt liv. Och det är jag jävligt glad över. Jag är faktiskt själv en invandrare precis som du. Jag flydde från kriget i Irak när jag var 2 år gammal och nu är jag 16. När vi kom till Sverige så hade vi med oss tanken att anpassa oss till det svenska samhället, men när vi hamnade i ett getto fyllt med dåliga invandrare så insåg vi snart att det inte var så lätt. Andra invandrare blev bara arga när vi försökte anpassa oss och kalla oss för svennefittor samt rasförrädare. Till slut flyttade vi till en annan stad där vi istället blev varmt välkomnade eftersom vi betedde oss som normala människor till skillnad från alla jävla kriminella blattejävlar där ute. Missförstå mig inte, jag har inte tagit åt mig alla dina tankar och kopierat dem. Du har bara gett mig nya perspektiv på saker och ting. Och med det så har jag kunnat bilda mina egna åsikter. Nu känns det verkligen som att jag är en människa. Tack. Det här är ett meddelande som alltid stått ut i mitt minne eftersom det är liksom... Det här är hela poängen med den här kanalen. Att en människa kan göra väldigt mycket skillnad ifall man bara vågar öppna käften. Det är inte ovanligt att jag får meddelanden och kommentarer som det här. Fan vad dina videor är bra, du ger mig hopp om Sverige. Om jag, en före detta vänsterfeminist, nu har öppnat ögonen så kan vem som helst göra det. Jag hoppas din kanal bara växer och växer. Ibland brukar folk säga det där till mig och lägga till: när jag först såg dig så tyckte jag du var en äcklig jävla rasist. Men sen insåg de att jag hade en poäng. Det man gör med god argumentation är att plantera ett frö. Och sen så låter man verkligheten bevisa din poäng åt dig. Ingen människa kommer att förändra hela sin världsbild över natt, oavsett hur bra argument som läggs fram. Man behöver tid för att smälta informationen som man har tagit in och låta ditt perspektiv anpassas utifrån det nya i lagom takt. Och ofta så händer det här undermedvetet. Till och med. Ofta behöver människor gå igenom en slags process där de tar in något helt nytt och sen jämför med det de ser i sin vardag. Och sånt kan ta tid. Så tålamod är viktigt. Men när jag började göra videos så fattade inte jag något av det här, så jag höll på att lägga ner min kanal nästan direkt. För jag kände att jag inte såg resultat tillräckligt snabbt. Men sen så pekade en polare ut till mig att det är så här människors psyken fungerar och det ingav hopp. Och så småningom så märkte jag att han hade rätt i det här. Så tålamod är väldigt viktigt när man handskas med människor. Man ska absolut inte känna sig hopplös. För de enda som vinner på din hopplöshet är dina meningsmotståndare. Det kan vara värt att ha i åtanke innan man avfärdar hela Sveriges framtid. Hertig skriver: fan vad du har inspirerat i sköna diskussioner med kompisar, men även sett till att hela lärarkåren hatar mig för att jag står upp för mina åsikter. Vi delar inte samma åsikter till 100%, men jag vill ändå rikta ett stort tack till dig eftersom att du väckte ett stort intresse för politik inom mig för cirka 3 år sedan. Och jag vill tacka dig för att du driver dina lärare till vansinne, för de flesta lärare är dumma kommunistarslen. Man ska absolut inte överskatta skolans betydelse. Om du fuckar upp med betygen så finns det komvux. Och jobb i Sverige får man via kontakter, inte snygga betyg.
tyvärr. Walla! Ida Svensson skriver: dina videos har fått mig att starta ett antal diskussioner med både lärare och bekanta, men jag förlorar alltid, trots att det är jag som har statistik, exempel och fakta på min sida. De vägrar att inse att deras argument inte håller. Lärarna blir skitsura, likaså mina bekanta. Att prata med PK-människor är som att trampa vatten, det leder ingenstans. Till exempel så sa en av mina lärare att kvinnor och män inte har lika lön för samma jobb. Jag visade henne statistik för att så inte var fallet. Hon tittade och sa att det var fel ändå, och att man inte kan ta reda på sånt genom statistik. Det skrämmer mig att sådana människor får jobba på ett gymnasium eller som lärare överhuvudtaget. Vad fan gör man liksom? Vi fortsätter. För alternativet är ju inte att överväga. Ska du sluta ha rätt bara för att alla andra har fel? Well. Sen handlar det ju om dig också. Hur tror du det påverkar din självkänsla att inte kunna stå upp för den du är? För det du tänker och det du tycker, det är ju en del av dig. Dina värderingar. Du blir starkare och du mår bättre av att inte behöva förlita dig på andras bekräftelse. Att kunna tala och att kunna uttrycka sig, det handlar inte bara om politik. Det handlar om att få ett bättre liv. Det handlar om att förbättra dina relationer till andra människor. För kommunikation är grundstenen i varje relation. Inklusive den du har med dig själv. Jag har pratat om det här innan i min guide för hur man förbättrar sin retorik. Titta gärna på den här videon. Den går verkligen in på djupet och förklarar hur det hela funkar. Att kunna uttrycka sig och att våga förstärker din livskvalitet. Även när det skapar konflikter. För det visar dig att du är mycket starkare än vad du trodde. Och låt mig göra det här väldigt tydligt, Ida. Du förlorade inte. Du presenterade fakta som man inte kan säga emot, och att personen som tog emot faktan gick in i förnekelseläge, det är en helt annan sak. Och det kanske känns som att det du gjorde inte ledde någonstans. Men det vet du inte helt säkert. För som sagt, det handlar om att plantera ett frö. Och även om du inte lyckas nå personen som du debatterar med, även ifall du inte lyckas vidga deras perspektiv, så kan du fortfarande nå de som står runt omkring och kollar på. Till exempel, låt mig visa det här meddelandet som jag fick från en helt annan människa. För några år sedan så var du ansedd som den mest kontroversiella personen i Sverige med dina kontroversiella videor och inlägg. Jag minns specifikt ett Facebook-inlägg du gjorde och min extremt vänstervridna polare försökte debattera dig. Men du buttfuckade honom upp och ner. Jag var på hans sida, men efter dina svar så fick jag en rejäl tankeställare. Delvis för att min kompis är ett pucko, men också på grund av dina svar. Spola fram tiden lite och jag har nu börjat öppna ögonen och börjat tänka lite mer kritiskt på vad vår media skriver och hur mina kompisar tänker. En annan polare hade delat en av dina videor på Facebook och jag tänkte, han är ju fan CP. Hur kan han dela något från den där galningen? Så jag tittade på videon och jag förstod din poäng. Jag bestämde mig då för att titta på fler videos och ju mer jag kollade, ju mer skrattade jag och ju mer insåg jag att du har många bra poänger. Spola fram lite längre och efter mycket cannabis och många YouTube-videos så vill jag bara säga tack. Tack som fan för det du gör. Du är en stor inspiration och människor som du gör att jag vill fortsätta kampen mot politisk korrekthet. Du har verkligen inspirerat mig till att vara kritisk till allt. Och dina videos gör vardagen en gnutta ljusare. Fortsätt vara du och tack för allt. Som ni kan se här så beskriver han hur han brukade vara vänsterradikal, men något så litet som en debatt på Facebook planterade ett frö som utvecklas till något större långsiktigt. Han kompis är ett pucko, så troligtvis förändrades inte just han av vår diskussion. Men de som tittade på gjorde det. Puckots polare, personen som skrev det här meddelandet till mig, han fick sig en tankeställare. Och det visar hur poängen med debatt ska inte vara att vinna över den du debatterar. Det är att visa alla andra, de som står runt omkring, att det finns en annan sida till saken. Och därför är det viktigt att ta debatten. Ida sa att det är läskigt hur hjärndöda människor får jobba som lärare, och jag håller med. Och det är precis därför det är viktigt att eleverna öppnar käften, så att andra elever förlorar förtroende för den läraren också. Därför är det viktigt att peka ut dumhet precis vart man än ser det. För att väcka den tysta massan som står och kollar på. De som inte är lika radikala. För de som är radikala är alltid en minoritet. Ifall man då kan väcka den tysta massan så kommer de inte ta den minoriteten på allvar längre. För du har förklarat varför de är fulla av skit. Och då försvinner deras makt. Ett rött piller i taget. Fredriks meddelande visar också hur viktigt det är att dela videos. För det fungerar som plantering av frön i hans sinne också. Här är ett annat exempel. Hej, jag är en snart 20-årig liberalfeminist som kände att jag behövde skicka ett meddelande till dig. Förlåt och tack. Jag är feminist och även transperson och jag tar frågor om kön jävligt hårt då de står mig väldigt nära. Men jag har också suttit länge i åsiktskorridoren. Jag hade sett en eller två av dina videor och tänkt, usch, ännu en jävla rasist. Och sen bara inte tänkt mer på det.
Men idag så bestämmer jag mig för att utmana min förutbestämda mening och börjar kolla igenom en hel del av dina videor. Mest för att många debatter med en vän som jag inte delar så många åsikter med har lärt mig att slå ner väggarna mer och mer så att jag får ett torg med en talarstol istället för en korridor med monterad megafon. Jag vill be om ursäkt för mina förutsatta meningar och tacka dig för att du har hjälpt mig slå ner de sista väggarna på korridoren. Jag håller med om vissa saker du säger, men inte andra. Men det är irrelevant. Det är irrelevant för att du framför dina åsikter välstrukturerat med bra research och du möter olika åsikter. Vilket är mer än de flesta gör i dagens Sverige. Som ni kan se här så är det otroligt viktigt att våga ta obekväma debatter med folk. För det är precis det som fick just den här personen att ge mig en till chans och faktiskt lyssna på vad jag har att säga. Hon beskriver hur en nära vän som hon inte delar åsikter med hjälpte henne att slå ner sina väggar lite grann i taget. Och ultimat så ledde det till att hon vågade titta djupare på mina videos. Och om personen var villig att göra det med mig så kommer de säkert göra det med andra också. Så man kan säga att en människa som är villig att ta obekväma debatter lyckades forma en annan människa, en liberal feministtransa, till att bli lika öppensinnad. Men det hade såklart kunnat sluta med att den här feministtransan skiter på sig och säger upp kontakten också. Det händer ju ofta. Untriggered. Men i sådana fall är de helt enkelt inte redo att bli öppensinnade än. De behöver mer tid på sig i så fall. Och tills de har lyckats hitta dit så ska du inte slösa tid på. Om någon säger upp kontakten med dig på grund av dina åsikter, då ska du bara vara glad. För den vänskapen hade aldrig hållit i längden ändå. Den kanske kändes bra, men det var inte äkta på riktigt. Riktig vänskap går ut på att kunna ha riktiga konversationer. Inte bara att hitta någon att slösa tid med. Jag bör även påpeka att det är inte bara viktigt att öppna käften, det handlar också om hur man öppnar käften. Hur man debatterar. Är man riktigt påläst så blir man självsäker automatiskt, för då vet man vad man ska säga. Och behandlar man dessutom folk med respekt så kommer man väldigt långt. Uppenbarligen ska ni inte göra som jag gör i mina videos. Kalla inte folk för spermainkar. Det jag gör är liksom performance art. Jag är inte en förebild. Jag kommer ihåg en annan kille. Det var en ung kille som skrev till mig och ville ha hjälp med att debattera. För han skulle ha ett seminarium. Och senaste gången så gick det inte så bra. För att röringarna i klassen var väldigt bra på mobbningstaktiker och liksom känslomässig utpressning. Liksom. Fula stämplar. Att försöka få någon att känna sig som en ond människa. Så mina tips till honom blev: jag tänker fan äta den här hunden. Alltså jag ska fan fånga den och tillaga den. Jag blir så jävla förbannad på... I alla fall. Så mina tips till honom blev: gå aldrig in i försvarsläge. Låt inte dem sätta utgångspunkten. Låt inte dem sätta tonen för hela konversationen. Anfall är bästa försvar. Och ifall de använder sig av moraliska argument och känsloargument, påpeka helt enkelt att de gör det. Och sen så omdirigerar du fokusen med bättre, sakliga argument istället. Och resultatet blev så här. Han svarade så här: på det senaste seminariumet var jag oerhört oförberedd och visste inte hur jag skulle framföra min åsikt på bästa sätt, samtidigt som jag ska gå till attack på bästa sätt. Trumps teknik fungerade verkligen. Läraren blev tillbakadragen när han blev ifrågasatt och de andra vänstertänkande eleverna i gruppen också. Att vara den som ställer frågan är ett mycket effektivt sätt. Och när jag sa att de använder sig av moraliska argument i en diskussion om företag som inte kan utgå ifrån moral, empati och så vidare, för ett företag ska ju tjäna med vinst, då var det inte mycket som de kunde argumentera emot. Jag tror helt enkelt inte att jag skulle klarat att komma så långt utan fördelen jag hade när du sa att jag skulle omdirigera fokus. De faktabaserade argumenten vann över de känslomässiga. Man kan inte uttrycka sig med rädsla. Står man på sig så visar man att jag har läst på, jag vet vad jag pratar om, och att kunna ge det intrycket gör det lättare att övertyga folk. Så man borde vara självanalytisk och ta en ärlig, objektiv titt på sig själv och kolla på vad är det man gör när man diskuterar med folk, när man pratar med folk. Hur beter man sig? Vad gör man? Och sen helt enkelt våga vara ärlig och se saker för vad de är och inte vad man vill att de ska vara och anpassa sig därefter. Det är dock svårt för mig att ge generella debatttips eftersom det finns så många olika tekniker. Så jag tycker verkligen att ni ska ta tiden att kolla upp sånt där själva. Gör noggrann efterforskning, googla upp en massa information och känn efter vad som funkar bäst för dig. För alla är olika. Så prova gärna olika saker när du diskuterar med människor och var inte rädd för att skämma ut dig. Det är bara bra.
För misstag är bra, det är så man lär sig. När man lär sig vad som inte funkar så kommer man ett steg närmare att förstå vad det är som faktiskt funkar. Man måste ta risker. Annars så kan man inte vinna stort. Och det följande är ett bra exempel på det. Den här unga killen skrev till mig för att berätta om en engelska presentation han hade, delvis baserad på en av mina videor. Han bor i en stad där alla kvinnor under 25 är feminister, 2/3 av hans klass är tjejer och hans engelska lärare brukar skryta med att han är den mest kommunistiska, feministiska personen som eleverna någonsin kommer träffa. Och han skryter alltså så här trots att lärare ska vara opolitiska enligt lag. Så det säger ju någonting. Samt att både hans lärare och nästan alla klasskamrater pratar om hur SD är nazister. Och jag citerar: "Jag var 100% säker på att min lärare skulle ge mig E i betyg, även fast talet uppfyllde alla krav för ett A. Men jag fick ett B, så det är lugnt." Även fast han är så kommunistisk så berömde han mig för att jag vågade prata om kontroversiella ämnen. Det roliga med mitt tal är ju att jag tar upp hur feminismen är efterbliven. Varje gång vi har tal så pratar alla fruntimmer om hur de är så förtryckta och lever i ett patriarkalt samhälle. Och tjejen som talade för klassen precis innan mig pratade om hur hon blir lönediskriminerad på jobbet hon har under helgerna och att alla kvinnor hon känner blir diskriminerade. Och så direkt efter så kommer jag och håller ett tal där jag förklarar för kvinnor inte alls blir diskriminerade och hon såg svinförbannad ut under hela presentationen. Sen så kom fram typ 6 fruntimmer från min klass senare i veckan och sa att MeToo är det absolut bästa som hänt kvinnor och mänskligheten. Alltså om jag skulle behöva välja så skulle jag nog säga att teknologi och vetenskap är det bästa som hänt mänskligheten. Inte en jävla hashtag. Men jag är ju inte en dum spermahink, så vad vet jag? Tjejerna från min klass sa också att mitt tal bidrar till kvinnoförakt. Och då svarade jag glädjerikt: tack, det värmer. Den här killen gjorde allting rätt. Han spelade in sitt betygssamtal med läraren så att han skulle ha bevismaterial ifall någonting gick snett. Så att han kan kontakta Skolinspektionen. De utreder lärare som bryter mot lagen och det bryter absolut mot skollagen att vara partisk i sin undervisning och betygssättning. Han var autistisk med sin källhänvisning, vilket gör det väldigt svårt att bevisa honom fel. Detta triggar skiten ur de radikala, vilket bara är roligt. Och det upplyser den tysta massan, vilket stärker demokratin. Och sen när det kommer till fjortisarna som har sand i fittan, när han svarade tack, det värmer, så avväpnade han deras attack fullständigt. För du kan inte skämma ut den som saknar skam i kroppen. Det är så man ska bemöta den låga nivån av kommunikation. Det är så man klår dem. Svara med ett leende och fortsätt ha en trevlig dag. På det här sättet så förlorar de all makt. Och det är visdomen av autist-Buddha. Kommer ni ihåg autist-Buddha? Du vet att du framstår som den största kvinnohataren inför hela din Facebook, va? Speciellt med tanke på att du delar innehåll från en av Sveriges mest hatade antifeminist på YouTube. Varpå han svarar, eller Sveriges mest uppskattade antifeminist. Båda beskrivningarna stämmer förmodligen. Jag älskar hur den här snubben blir attackerad på alla fronter. Det är flera som kommer in i tråden och bara skiter på honom. Men han bara behåller sitt lugn och svarar med logik och wittiness. Han är som en autistisk Buddha. Det här är ett ideal, okej? Ni kan lära er av den här snubben. Han är som en autistisk Buddha. Autist-Buddha har ingen skam i kroppen. Har ingen skam i kroppen. Har ingen skam i kroppen. Autist-Buddha har ingen skam i kroppen. Autist-Buddha reinkarneras i varenda vit cisman som inser sitt privilegium av människa med förmågan till kritiskt tänkande och sunt förnuft. Jag läste den här killens tal förresten och det var sjukt tabu. Han krossar myten om löneskillnader och pratar om hur invandrare våldtar mer än svenskar. Men han gör det snyggt med källor och ett starkt budskap. Så det blir svårt att säga emot utan att se dum ut. Det hela slutar med att han får ett riktigt bra betyg. För det är så det går när du har pondus. Och visar att dina ord kommer från rätt ställe. Gör alltid det du gör med hänsyn till empati, rättvisa och sanning.
En annan rolig kommentar som jag fick är denna. Hej! Idag så visar jag din video om källkritik för min klass. Min svenska lärare håller med om att även mainstream-media kan göra fake-nyheter. Enda hon inte håller med om var att det är viktigt att veta vem det är som har skrivit artikeln. Jag trodde att jag skulle bli kallad rasist och att jag skulle få jättemycket skit. Men alla i klassen tyckte att videon var bra. Så jag kommer visa mer videos för min klass om vissa ämnen senare i framtiden. Om en lärare är villig att spela upp en av mina videos för klassen och till och med håller med om vissa poänger, då är vårt land långt ifrån kört. Jag vet att jag ofta bara klagar och kritiserar saker i mina videos, men jag tar det för givet att ni förstår att jag gör det här av en anledning. Jag hade inte ens gjort videos om våra problem här i Sverige ifall jag inte trodde att det går att lösa dessa problem. Vissa tror att man bara kan förändra samhället via riksdagen, men det är skitsnack. Svenskar är bara hjärnskadade av byråkratikulturen. Svenskar är det osocialaste folket i världen. Vilket jag gillar, för att jag vill inte sitta bredvid någon på bussen. Men det gör också vissa människor okunniga. För de förstår inte hur mycket man kan åstadkomma bara genom att våga prata. Förändring sker via ord och handlingar. Att tala är en handling. Och nu har ni fått se en liten glimt av hur mycket jag har förändrat bara genom att prata. Vilket har lett till att andra fick mod och verktyg att kunna förändra genom att våga prata de också. Du kan göra det här med. Människor man träffar i riktiga livet kan vara precis lika inspirerande som någon YouTuber. För inspiration kommer från modet av rå ärlighet och en positiv attityd. Men det är klart, frispråkighet ger ju inte alltid lika bra resultat som jag har visat i den här videon. Ibland blir folk bara sura, läraren ger dig sämre betyg och du får sparken. Men det är ju därför det finns SOS. Och ifall SOS vägrar ge dig pengar, då är det bara att råna något rikemanssvin och sen anmäla sig själv till polisen. Så får du gratis mat och tak över huvudet. Fängelse är bara ett annat ord för välfärd.